Hej! Nu ska ni få träna på att välja rätt tempus. Välj rätt tid på verb från verbgrupp 2a och 2b. Först kommer två sidor med information. Verbgrupp 2a, det är ER-verb, alltså verb som slutar på er i presens. Verben i grupp 2a får ändelsen, alltså slutet, de i preteritum och t i supinum. Och här har vi exempel på verb från verbgrupp 2a. Det är verb som slutar på er i presens, men här har jag några exempel som inte gör det. Och det kan till exempel bero på att de har haft er förr, för länge sedan, men att man har ändrat det i dagens svenska. Så till exempel hyr heter det i presens nu, men för länge sedan, många år tillbaka, hette det hyrer. I preteritum så blir får verben de som ändelse i slutet. Det här stora skillnaden är mellan verbgrupp 2a och 2b. Här blir det de. Vi ska ta exemplen och läsa dem. Imperativ har vi här först. Infinitiv, alltså grundformen, att bestämma till exempel. Presens, nu. Nutid, preteritum, dåtid, till exempel igår, och supinum som man använder efter har eller hade. Jag ska bara läsa verben så ni kan träna på uttalet. Bestäm, bestämma, bestämmer, bestämde, bestämt. Ring, ringa. Ringer, ringde, ringt. Stäng, stänga, stänger, stängde, stängt. Hyr, hyra, hyr, hyrde, hyrt. Hör, höra, hör, hörde, hört. Kör. Köra, kör, körde, kört. Vi ska titta på information om verbgrupp 2b. Det är också er-verb i presens, men de slutar på te i preteritum och inte de som verbgrupp 2a. Verben i grupp 2b får ändelsen, alltså slutet, te i preteritum och t i supinum. Det här gäller, alltså handlar om, er-verb som slutar på p, k, s, t, x i imperativ. Ni vet när man brukar ha utropstecken. Köp. Väx. För att komma ihåg, minnas de här bokstäverna, kan du tänka Pakistan, pukst och sen x. Man får ta bort vokalerna och n, men för att man ska komma ihåg de här bokstäverna så kan man tänka på Pakistan och x. Här har vi exempel. Och nu har jag tagit exempel här, köp i imperativ. Sluta på p, eller hur? Tänk, lek, sluta på k. Läs, sluta på s. Köp, slutar på p igen. Väx, slutar på x. Den stora skillnaden är att i preteritum slutar
verbgrupp 2b på te, te. Det är fortfarande er-verb. Jag ska läsa så ni kan träna på uttalet först. Köp, köpa, köper, köpte, köpt. Tänk, tänka, tänker, tänkte, tänkt. Lek, leka, leker, lekte, lekt. Läs, läsa, läser, läste, läst. Köp, köpa, köper, köpte, köpt. Väx, växa, växer, växte, växt. Och nu ska ni få träna. Välj rätt tempus, alltså tid, på verbet. Först kommer ett verb från verbgrupp 2a. Välj rätt tempus på verbet bestämma. Och här kommer era uppgifter. Ni ska alltså använda ordet verbet bestämma, men sätta in rätt tid i meningarna. Ni kan pausa filmen nu så att ni hinner tänka. Nu går vi igenom rätt svar. 1. Min man tror att han allting hemma. Rätt svar är bestämmer. Min man tror att han bestämmer allting hemma. Alltså alla saker hemma. Och då pratar jag om igår, idag och imorgon. Tiden är inte slut, det är presens. Vilket bra exempel, eller hur? Fråga 2. Har du vad du vill göra efter gymnasiet? Rätt svar är bestämt. Eftersom efter har så är det alltid verb i supinum. Uppgift 3. Vilken tid vi ska träffas? Utropstecken. Det är en uppmaning, vilket blir imperativ. Bestäm. Bestäm vilken tid vi ska träffas. Mening 4. Du får när vi ska träffas. Rätt svar är bestämma. Efter hjälpverb kommer verb i infinitiv. Och sista som en fråga. Vad ni på mötet igår? Rätt svar är bestämde. Verbgrupp 2a. Det är preteritum. Vad bestämde ni på mötet igår? Vi går till nästa sida. Vi får ett nytt verb. Nu är det ett verb från verbgrupp 2b. Välj rätt tempus på verbet leka. Här kommer uppgifterna. Pausa filmen nu så att ni hinner tänka. Nu går vi igenom rätt svar. 1. Mina barn med våra grannbarn igår. Rätt svar är lekte. Verbgrupp 2b. Grannbarn betyder grannar och grannars barn, alltså grannbarn, ett ord. Mina barn lekte med våra grannbarn igår. Uppgift 2. Dina barn utomhus varje dag. Rätt svar är leker. Leker dina barn utomhus varje dag? Tiden är inte slut utan vi pratar om igår, idag och imorgon. Presens. 3. Vad har du idag? Rätt svar är lekt. Efter har kommer alltid verb i supinum. Vad har du lekt idag?
4. Min dotter brukar med sina klasskompisar efter skolan. Rätt svar är leka. Efter hjälpverb kommer verb i infinitiv. Min dotter brukar leka med sina klasskompisar efter skolan. Och 5. Inte i köket när jag lagar mat. Det är en uppmaning, så rätt svar är lek. Lek inte i köket när jag lagar mat. Och sista sidan med uppgifter. Välj rätt tempus på verbet ringa. Och det är verbgrupp 2a. Här kommer uppgifterna. Pausa gärna filmen nu så att du hinner tänka. Nu går vi igenom rätt svar. Kan du till mig imorgon? Rätt svar är ringa. Kan du ringa till mig imorgon? Efter hjälpverb kommer verb i infinitiv. 2. Hur ofta du till dina släktingar? Rätt svar är ringer. Hur ofta handlar om tid? Hur ofta ringer du till dina släktingar? Det är nutid. 3. Mig imorgon. Rätt svar är ring. Det är en uppmaning. Ring mig imorgon. 4. Jag till min kompis igår. Rätt svar är ringde. Tiden är slut. Det är preteritum. Jag ringde till min kompis igår. Och sista. 5. Har du till polisen någon gång? Rätt svar är ringt. Efter har kommer alltid verb i supinum. Har du ringt till polisen någon gång? Nu har ni tränat lite på att välja rätt tempus med verb från verbgrupp 2a och 2b. Nu ska vi träna mer. Lycka till!